Som nyanställd på Riksbanken så kommer du väldigt snabbt att få egna ansvarsområden. Vi tror att det här är det absolut bästa sättet att komma in i ett jobb, att få kavla upp ärmarna och göra någonting riktigt. Ett exempel på det är att jag redan under de första veckorna själv fick skriva ett finansiellt nyhetsbrev som vi kallar Finansmarknadsrapporten. En annan sak som jag fick göra var att jag fick styra upp en egen utredning och ingå i ett antal olika arbetsgrupper. Som nybliven chef så plockas man direkt in i ett ledarutvecklingsprogram. Vi tycker det är väldigt viktigt att vi har bra chefer och har satsat oerhört mycket på ledarutveckling. Siktar du istället på rådgivarspåret så kommer du få motsvarande utveckling, fast mer med fokus på fackkunskap och kanske projektledning. Och engagemang är jätteviktigt, för det visar att du trivs, att du jobbar med någonting du tycker är viktigt och att du kan påverka. Och att när det behövs så kommer du också kunna anstränga dig lite extra. Och ett tydligt bevis för att man lär sig bra saker på Riksbanken, att kompetensen är hög, det är de jobberbjudanden som ramlar ner över våra anställda titt som tätt. Och blickar man ut över samhällsekonomin och finansmarknaden så ser man ju gamla riksbankare på en massa olika positioner. Och vi är kända för att ge goda förutsättningar för att kunna kombinera karriär med familj eller fritidsintressen. Ju längre du jobbar, desto mer avancerade arbetsuppgifter får du naturligtvis. Det blir mer komplexa frågeställningar, mer svårlösta problem. Och du har själv ansvar för att driva dina frågor. Både på Riksbanken, kanske i nationella sammanhang och även internationellt tillsammans med andra ekonomer på andra centralbanker. Och Riksbanken är en väldigt platt organisation, så att det är du som ansvarar för ett område som sitter med ledningen och diskuterar de här sakerna och får lyssna till deras resonemang och deras beslut. Om du är intresserad av samhällsekonomi och vill jobba i en händelserik miljö med kreativa och engagerade kollegor, tycker jag du ska söka till Riksbanken.